Det startade egentligen med att vi i vår forskargrupp började titta på den här stora gruppen förmaksflimmerpatienter. Och det är en folksjukdom i Sverige. Mellan 300 och 400 000 personer i Sverige går med den sjukdomen. Läkarna Magnus Jansson och Lars Karlsson har tillsammans med kollegor och ett journalsystemsföretag utvecklat ett beslutsstöd som med hjälp av journalhistoriken identifierar om patienter med förmaksflimmer har en förhöjd risk att få stroke. Har patienten flimmer och risker i övrigt för att få stroke så ska vi ge blodförtunnande medicin. Ute i riket så var det faktiskt för 6 år sedan mindre än hälften av de som borde ha blodförtunnande behandling som hade det. Man kan säga att det var ett stort gap var vi låg i Sverige och var vi borde ligga. Och det gapet borde vi täppa till. Så Anita, då är du välkommen in här då. Sätt dig i stolen där borta. Ja, tack. Lösningen tänkte vi fanns i befintliga journalsystemet. Det vill säga där finns ju alla diagnoser som säger oss om en patient har risk för att få stroke vid förmaksflimmer. Så att genom att låta systemen gå igenom de diagnoserna när man till exempel har en patient på mottagningen så kan det genom det här automatiserade systemet komma en pop-up som indikerar att den här patienten nog skulle vara betjänt av behandling för att förhindra stroke. Nyttan för en distriktsläkare är nog dels att man kan få hjälp med hur man ska handlägga patienterna eftersom det kommer en rekommendation. Det tar ju inte beslutet utan det gör man ju som distriktsläkare själv fortfarande. Men det är ett stöd i det. Ja, vår ambition var ju att göra det bättre för patienterna som steg 1. När vi då jobbade fram det här beslutsstödet så kände vi att vi måste också se, är det effektivt? Ger det den effekt vi är ute efter? Så det drev oss i forskargruppen att även göra en stor vetenskaplig studie. Den här undersökningen gjordes på alla vårdcentraler i Region Östergötland till antalet 43 stycken, 450 000 invånare. Och de hade faktiskt 14 000 känt förmaksflimmer, men inte alla hade korrekt behandling. Och vårt huvudresultat i den här studien i hela Östergötland var sammantaget att ungefär 300 patienter fler fick rätt behandling när man hade beslutsstödet. Om vi utgår från att läget är ungefär som i Östergötland så skulle vi på ett år kunna förhindra mellan 250 och 300 strokefall i Sverige. Och bara ett år, då kan man räkna det gånger flera år. Så det är en stor potential med ett enkelt beslutsstöd att låta flera vara friska.